Vi ses. Det är skönt att han verkligen... Han röker verkligen gräset också. Det är ju de där piggaste 15 år. Finest quality. Precis. Hallå där! Tjena, läget? Det är bra, själv då? Fan vad fin du är! Tack! Men din brorsa har festen. Varför inte du där? Jag har varit där. Jag har bjöd på Bajentårta och hela skiten. Men vad tänker du när du ser alla de här människorna? Det är skitkul. Nej, men det känns så overkligt att det är 30 000 på Bajematch. Vad kan det vara? Alltså, vad fan? 27-28 000 bajare, liksom. Det är... Det är overkligt, alltså just att det måste vara så mycket gamla människor som så här, har varit trötta på att gå, tänker jag. Som är så här, ja men fan, nu kör vi. Nu upplever det här, skapar någonting bra. Ja, absolut. Och framförallt många nya som har skitit och gå av någon jävla anledning tidigare. Men vad fan, 30 000 bajare, det kan inte bli annat än jävligt bra. Så tänker jag. Ja, men alltså, bara marschen som kommer gå här om... Vad är det? En och en halv? Nej, en halvtimme typ. En halvtimme? 40. Ja. Kommer bli så jävla mäktig så det är fan... Nej, kommer bli häftigt alltså. Det blir stort. En stor dag. Är det bra med det eller? Det är bra, fan. Det börjar bli pepp nu alltså. Det börjar kännas riktigt bra. Så jävla mycket folk här alltså. Så här mycket folk brukar det inte vara. Nej, alltså, hallå. Har du varit på en match? Vet, jag har ändå varit på Bajen i 15 år. Ja. Har du varit på en match där 30 000 bajare ska gå? Det är alltid att det är en massa gnagare som fyller ut. Det är det som är så jävla skönt. Nu är det bara bajare. Ja, men det känns bara. Så jävla varmt och det är bara glädje. Det är ingen så här, ja, ingen fight nu. Nu är det bara så här. Ja, vi dricker bärs, går på match. Så, vi ska leta vidare. Ses. Det är rätt mycket folk här idag. Ja, det är bra. Mycket bra. Jag är fan imponerad. Jag måste säga, jag är riktigt imponerad. Jag trodde att det skulle vara lite halvdassigt för att det är andra marschen för i år, du vet, och sådana grejer. Jag är nästan viktigare. Men hur ser det ut på andra sidan? Det är ju lika mycket folk där. Ja, så här, uteserveringen är smockfulla, däremellan är det mycket folk. Och så spelas ju musik också. Det här är viktigare, det här är mer prestige, tycker jag. Alltså, första marschen, den är vår, liksom, det är... Stadion, inget att tjafsa om. Så nu är det ändå... Nu är lite mer på spel. Nu visar vi ändå. Så här ska det se ut, ja, när det är premiär. Förväntade du dig att det skulle vara så här mycket folk här idag med liksom en andra marsch för året och sådär? Nej, inte från allra första början. Jag var lite orolig för hur det skulle... Alltså, det är tvådelat. Alltså, jag är inte nöjd. Jag tycker att den här säsongen har varit katastrof. Jag hade förväntat mig någonting helt annat. Men det här, att vi fyller den här arenan, att det är kärlek i luften, grönvit, hela Södermalm är samlat. Det gör mig stolt och alldeles lycklig. Matchen, ingenting annat än seger. Ingenting annat än seger. Det får inte bli som sista matchen. Så vi måste vinna idag, det måste vi. Det ska bli spännande att se vad vi kan åstadkomma på med 30 000 bajare på samma arena. Ja, jag hade förmånen att vara där inne igår. Jag hade inte varit på arenan alls och vi i matchprogramsgänget fick en liten guidatur. Och först då så kände jag så här, för shit, det här kommer bli bra. Shit, det här, det finns potential. Det kommer att bli bra, men det kommer kanske att ta tid, men vi kan göra det där till ett hem. Det tror jag. Det är mer en fotbollsarena än vad Friends är. Fokus på fotbollen, det känns, ja. Och att det är en känsla av att vara utomhus också. Ja. När taket är öppet där. Det känns som utomhus. Absolut. Friends inte alls. Nej, absolut. Men... Vi spottar inte glasen. Nej. Forsen Bayern, heja Flibben. Heja Flibbens Bayern-filmer. Flibbens Bayern-filmer. Flibbens Bayern-filmer. Vi älskar er allihopa. Puss bra. Fan, det är inte många minuter kvar nu tills marschen går. Nej. Fan, vad mycket folk det är. Det är en jäkla massa folk. Vi får se hur det här blir. Alltså. Min känsla var att se det lite urvattnat för att det är andra marschen för år. Men man måste ändå köra för att det är invigning av nya arenan och sådär. Så tänkte jag att det kanske kommer lite färre på grund av det. Men sen i slutändan så...
så visar det sig att det kommer asmycket folk. Det är bara, det är fullt. Det är helt sjukt, det är så jäkla nice alltså, att alla dyker upp så här. Men det var det jag visste också. Jag har sagt det hela tiden att vi kommer över 30 000 på matchen. Det har jag sagt hela tiden och det är det vi ser nu. Alltså, det är helt underbart. Det är bara Bayern som kan göra det här. Vi kör. Det gör vi. Ha det bra, gubbar. ÖIS har spelat tre premiär. De har invigt tre arenor på 2000-talet och torskat alla tre matcher. Mia, ja. Vi är 20 juli. Det är premiär för nya Söderstadion. Ja. Hade du förväntat dig så här mycket folk här idag? Alltså, även fast, Ja, det är självklart. Ja, det hade jag. Nu blir det ett jävla röj här i matchen. Ja, nu kan du få släppa på alla spänningar och sånt som har byggts upp under dina veckor av slit som du har haft. Ja, fan, det här är härligt. Lite jobbigt, men mest härligt. Ja, ja. Gud. Ja, verkligen. Fan, jag... Kolla, det ryker redan! Woho! Då kör vi! Yeah!
Första intrycket här. Fan, man blir alldeles tårögd. Helt coolt. Ja, för fan, det här är bäst jag sett på länge. Och så får vi fixa den här med sittplatsen ovanför. Hur fan tänkte han den? Och så underbart med betong. Äntligen. Och så tajt. Men har du varit här och stått på kortsidan eller något? Hur är det där? Är det lika nära då? Det är ju lite längre. Det är 12 meter till spelplanen. Men det är fortfarande nära. Så känslan är fortfarande nära där. Men de där jävla räckorna där. Ja. Det är inte det så att man svimmar. Jo, för att man kommer inte se det så mycket när det är fullt. Då kommer man inte se det riktigt. Men det har att göra med att de måste klara ett visst tryck. På Södstadion var de fastbultade i betongen. Ja. Nu är de fastsatta i de här räckorna. Så du vet, jag tror att man ska sätta på och ta bort stolarna hela tiden. Men alltså det här är ju jävligt fint. Alltså. Det är ståplatsen här. Sen så svänger den upp här. Det blir ju en riktig kurva alltså. Vi har ju alla möjligheter i världen att se till så här att ungdomar får komma in på 50 spänn styck och allting. Vi har platser nu liksom. Det är väl det som är skönt. Det kommer ta en jävla tid att föda in det här. Ja. Eller hur? Ja, det kommer det. Liksom den här feelingen som var på Söderstadion, den är ju... Det krävs ju lite medgång. När vi går upp till Allsvenskan den dagen, då kommer det nog ha satt sig ordentligt, det tror jag. Och då tror jag också, ja för fan, det är ju ett par år fram också. Jag menar, skitlugnt. Så jävla touchy, man blir bara så jävla glott. Så stolt man är. Ja, fan. Det här kan bli ett jävla... Åh jävla, det är ju... Hörde du? Det kommer ju att låta. Det är bra akustik för helvete. Vi måste provsitta. Ja, men vi vet inte vad vi ska vara. Vi måste provsitta. Vad är första intrycket av det här alltså, stället? Det är så otroligt fräscht är det. Jag vet inte vad jag ska säga, men nu är vi här. Otroligt fräscht, fint ljus, kul att vara här måste man väl säga. Det är äntligen. Det känns som att det är svårt att förklara, men det är jättetråkigt att vi måste lämna Söderstaden, men nu är vi här. Det är kul. Det är faktiskt kul att komma hit. En positiv känsla måste jag säga ändå. Ja, men det är verkligen så. När man kommer ut, visserligen en jäger för 90 spänn, det var inte positivt. Det var tråkigt. De hade whisky, det var kul. Men det är väl negativt. Det var positiv stämning. Det var verkligen... Det var bra stämning. Man märker akustiken är ju grym här. Alltså förvånansvärt bra. Det var verkligen det första intrycket när man körde igång så... Det var nästan positivt. Nu måste man bara hitta platsen. Var sjutton ska man stå liksom? Det är inte nästa match, utan nu är det 30 år framåt. Man måste hitta var man ska stå liksom. Vad var första intrycket? Ja, jag tycker det är bra, men det känns som en plats. Det känns som en träningsplan. Det är tajt. Men det blir en utmaning att få upp där klackarna. Men det är bara konstigt. Jättekonstigt. Jag kunde inte fatta det här. När man kommer in här och bara... Vad fan är det för något? Det är jävligt märkligt. Men det är ju förväntan, absolut. Vår hemmaarena. Verkligen. Jo, men det är ju nära planen. Ja, det är verkligen. Det är ju sjukt nära mål här. Men du vet, man bara känner igen hela Globen-sektionerna och allting och man bara Men det blir nice när det finns upp alltså. Jag tror det är super. Thank you.
Hammarbys historiska laguppställning. Lagkapten nummer 10, Kevin Magnusoglu. Målvakt nummer 1, Johannes Holm. Nummer 3, Thomas Gunborg Kristensen. Nummer 4, Mikael Timosena. Nummer 5, Daniel Thurin. Nummer 6, Adis Husinic. Nummer 15, Kristoffer Karlsson. Nummer 18,
läget är. En halvlek har gått. Hur känns det att stå här framför klacken och leda den på nya arenan? Det känns bra. Det känns faktiskt riktigt bra och det känns över förväntan. Mycket bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Ja, hur känns det att ha det här nya podiet liksom, när du får komma ut lite från klacken? Jo, men jag tror det känns bra. Ja, men jag kom ju upp lite och lite framför lite här. Dessutom gillar jag att man kan röra sig lite, ta ett par steg och så också. Det är en bra början. Det känns som att du kom mer till det rätt här. Ja, nej, men det känns ju som att man kan göra något bättre utav det. Sen når jag inte riktigt ut till alla som jag vill. Man får flytta sig lite och vi får sprida oss. Men det är första matchen också. Vi får ju jobba in hur vi ska använda den här läktaren ordentligt. Vad tycker du om ljudtopparna som blev här under första halvlek? Ja, sjukt bra. Fy fan, vilket tryck det blev ibland. Jag som alltid brukar vara lite skeptisk där, var ju helt lyrisk ett tag. Och nya arenan, jag som har varit skeptisk till den också. Och så där, men det går ju uppenbarligen att skapa riktigt bra drag här. Ja, det är häftigt. Verkligen. Ja. Tack. Vad säger jag? Yeah.
vinden. Nej, vad fan! How frustrated are you right now that 3 points never are coming in? On a scale of 1 to 10, I'm an 11. Kristoff, du skrev så här på Facebook. Igår så skrev du: jag visualiserar i mitt huvud hur man petar bollen förbi motståndare. Springer sig ren, kommer en mot en mot målvakten, lägger in den i bortre hörnet. 1-0, Bayern, av med tröjan och euforisk glädje gånger 30 000. Sov gott alla, för imorgon jävlar. Du var en centimeter från att få uppleva det här som du drömt om. Hur var, vad gick igenom dig när du var så nära? Och när du såg den smita ut utanför bortre efter stoppträffen? Jag var helt övertygad om att bolljäveln gick in. Jag hör stolpträffen liksom. Och att den går vänster om mig. Men så hör ju alla, nej, du vet det där. Ja, då, det är liksom, det, på millisekunder så... Den liksom. En riktig berg- och dalbana inombords. Verkligen. Din bild av matchen i stort så där. Du satt ju bredvid och fick se en större delen. Vad är din bild av matchen fram tills att du kommer in? Sett till hela matchen så vi har ju liksom ett enormt bollinnehav, men det behöver vi ha mot Örgryte, en ny komling som jag tycker vi är mycket bättre än. De fightar på bra här, men jag tycker vi är så mycket bättre än dem och vi borde vinna med 2-3 bollar. Vi känns som att vi har ett tryggt boll trillande liksom. Men vi är för dåliga, effektivitet. Vi har ingen, vi måste bli bättre. Man har bättre effektivitet. Fjärde året Superettan. Vi säljer ändå slut 30 000 platser på den här premiären. Hur var det att sitta på bänken och känna trycket som var under delar av första halvlek när hela stödstadion tog i tillsammans? Alltså, jag vill ju inget annat än att vara på planen såklart och liksom försöka ge tillbaka så mycket som är lite svårt att göra från bänken eller 10 minuter när man hoppar in liksom. Men idag hade jag ändå den målchansen då som vi pratade om förut. Och, du ska gå vänster. Men alltså atmosfären här, jag tror att alla är helt övertygade om nu att vi har en spännande framtid här på nya Söderstadion. Jag tror att alla är övertygade om att det här kommer bli riktigt jävla fett. Bara vi börjar prestera på planen också. Vill du kommentera det som verkade vara lite taget ur... I den artikeln att du välkomnade Djurgården till Söder, det verkar som att det kanske inte riktigt var så som du uttryckte dig under den intervjun. Är det något du vill kommentera det som att det användes på det sättet? Ja, men självklart, det är ju en fruktansvärt infekterad fråga och det är ju så jäkla förärligt att de tog med en mening från en hel intervju där jag sa, jag fick frågan, hur känns det att dela arena med Djurgården?
Och jag svarade att jag inte bryr mig om Djurgården. Jag bara fokuserar på Hammarby och nya Söderstadion. Sen att Djurgården kommer till Söder, ja, det är bara verkligen att hit. Det är bara synd för dem liksom. Och sen blev rubriken som det blev. Ja. Väldigt fel. Och jag är inte mindre Bajen-hjärta för att en journalist tog ett sånt beslut att citera en mening från en hel intervju. Och jag hoppas folk verkligen förstår det. Tack.